lotslinjer. Har de här två det? Ja, frågan är om de har det. Vi ska ta och grotta lite där får vi se vad vi kommer fram till. Om det är sant eller inte, det återstår att se. This is where the power to control and manipulate the media and big business comes in by a small handful of people. And these people can trace their heritage and their knowledge back to these ancient sky gods. The Rothschild banking dynasty is acknowledged as probably one of the top organizers of the financial pyramid of power in the world today, and they don't laugh at the idea of ancient astronauts. In fact, in the 20s, they named one of their children Nimrod because they claim that they are the descendants of the Sumerian god king Nimrod. Ja, det sägs ju att det är hans egna ord att hans historia, eller deras historia, går hela vägen tillbaka till Nimrod. Det sa inte mycket då. Nej, vi får titta på det ska vi se. Vad som kommer sen. Rothschild-familjen går till en ursprunglig Ashkenazi familj med bankirer och finansiärer med tysk-judisk bakgrund. Mm-hmm. Ja, minsann. Och ja, jag tror ni många av er vet en hel del om dem. De hade finansiella framgångar under 1800-talet, alla omvälvningen, Napoleonkriget, industriella revolutionen. Och har i antisemitiska kretsar gjort namnet synonymt med en judisk konspiration om nya världsordning eller världsherravälde. Är det en konspiration då eller? Det är det nog. Ja, det är det nog. Och här har de det här att de var till och med döpta en av sina familjemedlemmar då. En av sina barn till Nimrod. Jaha. Ja, han levde inte så länge. Han var inte gammal. Ja, han sa att jag är 1 år äldre än vad han blev. Ja. Ja, och Salomon är också väldigt vanligt namn i den här släkten. Var och varannan heter Salomon. Och det då översätts till Herrens älskade och han var kung i Israel under 900-talet, den här Salomon. Så de har höga tankar om sig själva. Han fick genomföra att bygga sin fars planer på att bygga första templet i Jerusalem. Är det templet som de pratar om ska bli det 3:e nu då? Ja. Jaha, okej. Semiter? Ja, semiter. De säger att de är semiter. Så det här är inga hemska, man får inte vara antisemit. Nej, det är inte bra. Det har vi lärt oss. Och då är de då alltså ättlingar till Noas son Sem om man är semit. Och Noa, då är man ute och åker ark. Då är man ute och åker ark. Då är vi länge tillbaka i tiden. Ja, det är man. Och Noa hade ju 3 söner då som heter Sam, Ham och Jafet. Jaha. Ja. Och om man då ättling till Sam så är man alltså semit. Okej. Ja. Det är bara det att det här är lite konstigt. Jag tycker det är klockrent. Noa, Ham, Kush och Nimrod. Ja. Det är bara det att Nimrod, han är ett barnbarnsbarn till Noa på hemlinjen, alltså inte på semlinjen. Så Nimrod kan alltså inte ha varit en semit. Menar att de ljuger om det också? Ja, det är det som är frågan. Så om man tycker att Rothschild är skitstövel då är man inte antisemit, då är man i så fall antihamita. Eller vegan kan man vara. Ja, men alltså, jag tycker det här är jättekonstigt. Nej, det är nog som allting annat, det är lur. Ja. Hem med skinka och då är man vegan. Ja. Det var så jag tyckte jag var jätteroligt. Jaha, så det är lite konstigt så redan där. Ja, det är lite konstigt det där. Och där har vi lite mer om det. Hamsöner, kurs, bla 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 och så vidare. Men, så det är liksom, nej, det finns ju mycket. Ska vi kolla lite mer på Nimrod. Han är en biblisk person och ättling 3 till Noa. Hans far var Kush, hemson. Och det var han som byggde det här Babylons torn, och han kallas för den första härskaren på jorden. Gode tid. Ja, han har också höga tankar om sig själv. Vi lyssnar på ett par små filmsnuttar om där. Once upon a time, a long time ago, there lived a man named Nimrod. Nimrod was the great-grandson of Noah. He was the most popular man on the earth at the time. Matter of fact, he was the king of the then-known world. He was responsible for building the cities of Babel and the Tower of Babel and the city of Nineveh, amongst others.
Well, all that being aside, Nimrod no doubt had tremendous influence among the people that he was with. And what happened was he had this uncanny reputation of strength. He created great armies, and he was the ruler of the then known world right after the flood. He was full of idolatry and covetousness, drunkenness, and rebelliousness towards God. And he had a phenomenal ability to deceive. Matter of fact, I suppose he was much like, an early politician 4,000 years ago. But Nimrod married a woman named Semiramis. Now, Semiramis and Nimrod became basically king and queen of the then-known world. Well, at some point, Nimrod dies, and he became deified. He was the very first person that was ever deified on planet Earth, and they made him the sun god, which ended up being Baal. The word Baal in your scriptures can be traced back to Nimrod. So it's an interesting reality of history. When you see Baal and Ashtaroth, you're ended up coming all the way back to this story of Nimrod and Semiramis. Now, of course, we all know who Nimrod was. He's the guy that helped build the Tower of Babel. That's pretty good masonry, amen? And he was the person who basically had the idea for a one-world government. He wanted to start a United Nations. If you look in the books, the literature of Masonry, you will find that Masonry says it is the direct linear descendant from the ancient mystery religions, from the ancient fertility cults. Well, the ancient fertility cults were cults that revolved around human and animal reproduction. I'm sorry to be blunt, but that's what they mean. It's Baal worship, essentially. All of them, their rites involve sexuality. And that's the same thing that Masonry is. That's why the god of Masonry is the phallus. That's why you have Masonic monuments like the Washington Monument that look like a giant phallic symbol. It's that simple. So this is the conspiracy. Han var stor, han Novak. Det sägs väl att han var en halvblod mellan Anunnaki. Det var väl Enki som skulle varit hans pappa, sägs det i vissa kretsar. Jag ska inte säga vad som är sant, för det vet jag ingenting om. Men han var stor i varje fall. Det är lite svårt att ha koll ända. Lite svårt är det. Och gammal blev han, 950 år. Så, Nimrod var väl inte riktigt renrasig han heller. Nej, han var väl inte ren människa om man säger så då, om man ska gå på det här. Nej, kommer han ifrån Noa som... Ja, då kan han inte vara det. Då är inte vi det heller. Nej. Fast vi kanske inte kommer. Vi kanske inte kommer därifrån. Vi kanske inte kommer till det, ska vi se. Vi kanske inte kommer i lika rakt nedstigande led som vissa andra anser sig göra, som Rothschild till exempel. De anser ju att vi kommer till det, ska vi se. Här står det lite grann om deras familjesköld. Och det här hexagrammet, och det kallas för Salomons seal of Salomon. Och han spelar lite på Saturnus som med planeterna, vet du. Men ni kan få, det får ni läsa på lite själva det där. Of keeping it in the family. I'll quote to you from what he wrote and make you smile. In our family, we've always tried to keep love in the family. In this sense, it was more or less understood since childhood that children would never think of marrying outside the family, so that our fortune would never leave it. Elongated skull. Ja. Alltså, det behövde komma en covid för att jag skulle höra talas om det första gången. Ja, det kanske inte var bara förmögenheten de skulle hålla inom familjen för att inte skulle giftas utom familjen. Det kanske var vissa släktlinjer också. Det är namnet på våran film idag. Ja. Och, ja. Alltså de här skallarna, de är ju lite märkliga. Det är ju inget man pratar om. Inte speciellt mycket. Och de finns ju, så det är ju inte något inte på. Det är ingen snack om den saken, absolut inte. Och så börjar man ju undra då, varför har påven så lång mössa? Ja, det kan man undra. Och faraonerna, varför hade de så långa mössor? Ja, hur långa är skallar? Det fanns ju de som inte hade en mössa utan det var huvud bara också. Ja, fast bilderna man ser, tänker jag. Det är inte så många foton från den tiden. Nej, inte så många foton. Ja, så att de kanske har ett närmare släktband tillbaka till forntida typer. Så kan det ju vara. Ja. It's just happening, and we all know it's happening, and not many people can put their finger on it, and not many people know what the causations are. One of the causations is
that the British royal family has been flatlie royal since 1840. Explain that. Flatlie royal means illegitimate, not allowed on the throne. So, from the Battle of Waterloo, the British royal family lost all their money and they've been funded by the Rothschilds in exchange for breeding rights. So the Rothschilds had the breeding rights to the British royal family from 1819 to 2019. So what was the purpose of the Rothschilds needing this? The British royal family were virtually bankrupt from 1815. So the Rothschilds funded the British royal family in exchange for the Rothschilds breeding the royals. So the whole British royal family are Rothschild Batards, and Batard is the royal name for bastard. So what I did in my legal documents is I exposed King George V of England as being sired by Tsar Alexander III of Russia, and I exposed Queen Elizabeth II as sired by artificial insemination by Winston Churchill, who was actually the illegitimate son of King Edward VII. Hang on. I know, it gets too much, so I'll show you a chart. Okay, so you've got it all laid out for us to see? Absolutely. Greg has produced a chart showing a surprisingly different narrative of the royal lineage we've all become accustomed to. So these legal documents that you've registered and given to the British royal family, you've also sent copy of these to various other world leaders? America, Russia, Israel, England, plus And the Pope and the Archbishop of Canterbury. And nobody contested these documents? Well, they've accepted them all by passive acquiescence and cognitive avoidance, and they've put an estoppel in action on them, which means to stop due to the action, which is an admission. So the whole world has been acting on my documents, including the British royal family. They've acquiesced to my documents by removing their emblem off the Buckingham Palace gates and by doing a Rex Abscondus, and the Queen has gone into hiding in Windsor Castle for the purpose of supposedly the coronavirus. Ja, där har vi den där kartan som han har gjort då, eller släktlinjekartan som han har gjort då, som man kan titta på. Ja, som han säger är att det är så. Vet du vem han är till namn? Kommer du ihåg den nu så här på rak arm? Vi kan göra så här, vi lägger den här bilden på Telegram och så kan vi försöka att få med vad han heter för någonting, för då kan man ju söka lite, för det här är intressant alltså. Det är inte riktigt vad man tror. Vad sa han? Var Churchill oäkting? Eller han hade avlat i varje fall. Det är mycket med det där och jag förstår ingenting. Men jag tycker det är intressant. Men visst är det väl det? Jag tycker sånt här är skittråkigt, så jag är jätteglad att du har plockat ihop det, för då får man ju liksom bara grädden. Och vissa likheter har de ju. Ja, absolut. Du kommer ihåg att vi hade en fil som vi inte hittar nu? Ja, där det stod att polska underrättelsetjänsten hade gått ut och sagt att William var en Rothschild. Ja, vi hittar den inte. Nej, vi hittar den inte. Vi är för jäkla dåliga på att döpa bilderna till bra namn. Ja, vi har sagt det också i en tidigare film, så är ni trogna följare så vet ni. Det finns fler som har likheter. Ja, skojar du. Systern, den där. Ja. Anne, jag tror jag. Ja. Yep. Hon som var med om en ridolycka. Ja. Kommer en liten film till. Ja, det är mycket filmer nu du. She was crowned queen. Princess Victoria married the second in line to the throne on the 9th of March 1834 in Brittany. Exactly 7 weeks later, she gave birth to Prince Marcos Manuel in Carlisle Castle in the very north of England. This was Victoria's firstborn and only legitimate child. Queen Victoria sent this letter to her first cousin, King Dom Ferdinand II of Portugal. It read, "Assemble him claimant." This is recorded in The Hidden King of England, Arma Christi Unveiling the Rose, written over 5 years from 2010 to 2014. We want to document this letter being tested, verifying the envelope seal, the monogram on the letter, the J. Watman Turkey Mill 1850 watermark, Queen Victoria's handwriting, the text in familiar French and its content, and the DNA of Queen Victoria's thumbprint and blood.
Here is the letter from Queen Victoria to her firstborn Prince Marcus Manuel, dated St. Patrick's Day, 17th of March 1850, 39 days before he turned 16. Here is Queen Victoria's thumbprint in blood. Exactly 19 and a half years later, Queen Victoria made Prince Marcos Manuel King John II of England and opened the Holborn Viaduct and Blackfriars Bridge on the same day, 6th of October 1869. Queen Victoria was then relegated to Victoria Regina, Empress of India, and built a porch in front of Roslin Chapel, 1869 to 71, to show that Marcos Manuel was now King John II of England, the true blood royal of the Sangreal. From the 6th of October, St. Bruno's Day, 1869, Marcos Manuel, King John II of England, was the true font of titles. This case, notarized and apostilled, has been presented to the Royal Courts of Justice, who have ascertained and confirmed that they have little interest in hearing it. Man pratar ju här alltså om att drottning Victoria fick en förstfödd son med en annan man då, som tydligen var gift med också. Den blinde prins George av Cumberland. Ja, just precis. Och den här inga förstfödda sonen då landsförvisades till Portugal till hennes kusin där. Och det finns alltså flera böcker skrivna om det här. Jag har inte läst dem. Har du inte det? Nej, jag har inte läst dem. Nej. Och här har vi den första mannen hon hade då, den där blinde George, som sen blev kung i, vart var det nu igen? Preussen? Hannover. Hannover. Jag läste innan till så jag kan inte det här. Så ingen tror något. Ja, och sen gifte hon sig med den här prins Albert av Sachsen-Coburg-Gotha. Jaha. Ja, och med honom fick hon då 9 barn. Åh fy fan. Ja, hon hade fullt upp skulle man kunna säga. Jag tror inte att hon hade fullt upp med dem sen. Men de ska ju ut. Ja, de ska ju det. Och då är frågan, vem med pappa till dem då? Men vilket fall som helst, om det här stämmer. Det är ju så att våran kung är ju också släkt till... Ja, väldigt nära med Elisabeth II där. Ja, och släkt till drottning Victoria. Ja, såklart. Ja. Och om det är så, som de säger då, att det då var Rothschild som avlade på drottning Victoria, att det inte var den här prins Philip utan att det var Rothschild. Då var ju är ju alltså våran kung en Rothschild. Aha. Jaha. Ja, han är ju inte vacker. Det är han ju inte. Ja, här har vi en liten släkttavla från Victoria ner till våran kung där då. Då är frågan, är något av det här sant överhuvudtaget? Det vet man ju inte. Ja, från Victoria går de ju ner. Det kan vi väl utgå ifrån. Men hur är det med... avelsrätt och sånt här? Det vet vi ju inte. Ja. Sen kommer det lite annat också. Ja, vi kan ju inte ha program utan Kate. Nej, det går ju bara inte. Nej. Vet du det? Hennes mamma, hon hette faktiskt Goldsmith. Jaha. Ja. Och familjen Goldsmith är en familj av tysk-judisk härkomst, ursprungligen från Frankfurt of Maine. Känd för sina framgångar inom bank och finans. Ja, hon var alltså inte vem som helst hon heller. Nej. Och den här familjen var väldigt sammanflätad med familjen Rothschild. Jaha. Ja. Vad förvånande. Det var till och med så att den 6 september 1903 upphöjdes Maximilian Goldsmith till baron von Goldsmith Rothschild. Ja. Så de har alltså en vapensköld som för baronen von Goldsmith Rothschild. Jaha. Ja. De var riktigt koljoxade alltså. Ja, de var riktigt hoppkoxade. Ja, kära. Ja, man kan ju undra varför de hade den där klänningen på sig. Ja. När de presenterade sitt barn. Jag undrar vem som har regisserat alltihopa det här. För det är ju så. Frågan. Vad har universum att säga om Rothschild och avel och släktband och liknande? Ja. Ligger det mycket i det här eller? Ja, hur ska man... Vad har universum att säga? Ja, vad har universum att berätta? Massor hoppas jag.
lite intressanta som man sa i filmen, det var ju att de här avelsrätten skulle Har upphört. 2019 var det 200 år. Ja. Och inte har jag sett till några fler små barn efter det, eller? Har jag fel? Hon Kate har kanske fått barn sedan dess. Ja, vem vet. Så. Om du flyttar in den bara en aning så är den med i bild. Ner. In i bild liksom. Så. Det blir jättebra. Ja, det har upphört. Månen. Jaha, avtal. Okay. 2 i bägaren. 2 i mynt. Kung i bägaren. Hanged man. 9 i bägaren. Och rättvisa. Okej. Jaha, månen representerar frågan. Då tänker jag direkt att det har i varje fall upphört. Ja, det är ju död eller skådespel, så kan man väl enkelt säga att månkortet är. Ja. Och det kanske är både död och skådespel. Ja, han dog ju han i varje fall, men det finns ju andra ättlingar kvar i och för sig då. Ja. Han har ju barn och barnbarn och alltihopa. Tjabo. Men då vilka fall som helst är det slut med det. Det har varit ett avtal. Ja, det står ju för ett avtal. Ja. Ja, fy fan. Ja, vilken läggning. Och 2 i mynt. Ja, det har varit lite balanserat lite grann här. Ja, det får ju inte komma ut. Det får inte komma ut. Nej, det är klart det är balanserat. Och kung i bägare, han sitter ju där och har en del saker dolda i rocken. Ja, gubbarna i den där, eller överhuvudtaget de klädda korten i bägarsviten är ju lite tveksamma sådär. I dåligt sällskap. Och det kan man väl lugnt säga att han är. Så mycket lurendrejeri för oss vanliga människor har det varit. Ja. Och sen har vi den hängde mannen där som talar om att nu ska ni nog dags att ni får se det här från ett annat håll. Nya synsätt. Och det känns som att han är ganska nöjd med det. Och man är ganska nöjd med att det har avslutats också. Nu kommer rättvisan. Alltså, ja, det blir ju spännande. När? Ja, det kan vi få datum och klockslag? Fan. Tar väl ett par till så får vi se vad som händer. Japp. Vänder sig bort från det här. Tänker, vänder sig bort, inte längre giltigt. Ja, det är en vändpunkt. Och som sagt, grabbarna och klädda kort i den där sviten är... De är inte riktigt pålitliga. Nej, man gör inte dealar med dem hur som helst. Nej. Då ser man till att ha hängslen och livrem. Jajamensan. Vill du veta mer? Ja, det vill vi. Så ta fram ett datum, tycker jag låter bra. Det blir svårt, men vi fick en 5 där i varje fall. 5 i svärd. Det har varit en del bråkande om det hela. Ordfighter. Kanske inte ville ge upp så lätt. Nej, och har varit. Jag tänker det pågår. Ja, pågår. Ja. Men vem vill släppa på sin suveränitet? Nej. Det är ju... Men det är inga klara svar. Jag skulle vilja veta mer. Har vi formulerat frågan dåligt? Nej, det tycker jag inte. Jag tycker svaret är att ja. Det stämmer. Ja. Det har funnits, det har varit så. Det är inte så längre. Det har upphört. Du vet vad jobbigt det ska vara att bo på Stockholms slott nu för tiden. Eller bo på, men tillhöra det gänget. Titta på det helt, så det ligger ju en hel del i det i varje fall. Ja, det gör det helt klart. Det trodde vi väl kanske också. Annars hade vi väl inte gjort den här filmen. Men gör vi ju inte. Men korten säger ju att skådespelet har fått tag och slut. Och att vi ska vara tvungna att se det här på ett annat håll. Och att rättvisan är på ingång. Ja. Lägg ett slutsummeringskort.
Det bråkas fortfarande lite grann. De ger sig inte utan strid. Nej. Men det är kortvarigt, för 5 är kortvariga. Härligt.